här väskan ska du titta, som jag droppar. I alla fall EMP:n. Gamla relikerna. Kommer upp det liket där eller? Ner inuti istället. Aha. Verkar inte som man kan ta sig ut härifrån. Om man ramlar in så man ramlar in, verkar det som. Fast här inne. Lundra då. Ja. Ja. Så finns det radio ute. Annars var det väl inte så långt att springa tillbaka ifrån. Väldigt stora kratrar här. Ja, det har ju krigat. Tog du upp till gubben eller? Ja, jag behövde inte gå upp. Nej, men då kan du ju inte loota vapnen som finns där uppe. Jaha, finns ett vapen då? Ja. Jaha. Ett vapen som jag tror du väldigt gärna vill ha. Jaså? Nämligen en PVG 90 sniper här uppe. Då lär du ta det dit. Det är min gode herre, det är inte det lättaste.
Mm. Vad fick du för valör på han? En tvåa. Ja, vad fuskigt. Jag fick en etta jag bara. Ja, jag tänkte att försöka få plats. Jag har en trea jag som ligger hemma i lödan, så det är lugnt för mig. Det var ingen nöd på mig. Just på det där stället så fick jag en etta, men jag hittade både en tvåa och en trea på andra ställen. Kanske bära upp någonting. Ja, nu måste jag börja spara på punkt 50 bulor då. Ja, de droppar ju inte som smör. Nej, de gör ju inte det. De droppar mest utav tanks. Jag vet. Jag har samma dilemma som dig. Det är därför inte jag använder min trea. Jag har typ inga bulor. Mm. Jag förstår det. Tanken som du och jag sköt ihjäl här, den var blott min andra tank hittills på det här spelet. Yay. Så jag har inte så många bulor jag heller till den där stora muskidundret. Nej. Men det är väl det som är lite tjusningen, ska inte vara för lätt. Nej, absolut inte. Nej, vi hade ju lite tråkigt där i första gamet. Efter ett tag. Jo, men då har de ju grejsat till nu. Det är inte alls lika lätt att få tag i ammo. Absolut inte adrenalinshot som fanns i överflöd då. Nej, precis. Nej, det blir betydligt mycket mer konsekvenser nu. Men då kunde man ju springa runt med typ 60 adrenalinshots, så kunde man ju dö hur många som helst, spelar ju ingen roll. Nej, exakt. Då kunde man ju liksom vara hur reckless som helst, springa in mot hur mycket folk som helst liksom, gjorde ingenting. Ja, hur vill du göra? Vill du ge dig snart eller? Ja, för mig så, när vi har sökt igenom det här stället så är det nog dags att ge sig.
Mm. Det knepiga med det här stället är att det är jättekratrar och grejer, men det är ju inga robotlik här, utan det är bara... Mm. Mänskliga lik. Ja, precis. Man kan ju fundera lite grann vad det är för sak som har bombat här. Ja, det var väl en tank som kom hit. Tanken? Tanken. Jag menar, de har ju... duggat in ganska bra. Jesper man som han tänker av bössan. Ja. Ja, så är det ormar med att det håller det. Ja. Skulle du inte in i... Jo då. Fågelholken. Jo då, jag ska in där. Men jag orkar inte hålla på och knuffas runt med dig. Nej, då har vi kunnat vänta 2 sekunder. Här var det dock en maskin. En vovve eller vovve. Mm. Lik här på utsidan. Hörde du? Explosionen. Mm, nej. Eller hörde du igenom mina högtalare igen? Nej. Inget av det. Nej. Blixtnedslag.
sjukt fin med detaljer. Som de har lagt in. Jo. Det känns nästan som att man spelar ett nytt spel. Det är inte... Man spelar inte Generation Zero. Det känns som att man spelar ett nytt spel. Ja. Egentligen. Det är så mycket som är ändrat. Så mycket som är tillagt, ja. Ja, och ändrat. Som till exempel hela det här campet. Två vapen, distans och närstrid. Gillar fällor, extremt snabb. Vilken rolig Erik. Mm-hmm. Jag är inne i huset här. Mm. Åh, en bild på en 4-3 tank. Vad är det för bild då? Åh, vet jag inte. Så det här då. Stor och tung. Vapen, missiler. Ah. Oh, där är en harvester. Där har vi två stycken. Ja. Men ja, om du kommer in i huset. Jag är på fast väg. Fast du går längst ner. Så du måste gå in här, där jag är. Ja. Gå in i det där vita huset och gå ner i källan. Jo. Förstår du vad jag menar? Nej, inte. Jaha, ja.
jag såg bilden. Mm, fina teckningar va? Ja. Det är trevligt att de liksom inte har gjort den så här perfekt. Utan det ser ut som han verkligen har ritat. Mm. En collectible. Mm. Just här uppe. Ja, kommer. Alltså i vissa husvagnar måste de ha levt på kaffe. De måste ha tre kaffekokare. Sitter du på collectible? Nej, inte. Vad gör du? Försöker skjuta tomten. Ja, snabb BRB, eller släpp in Hugo så här och knacka. Så, tillbaka. Ja. Yeah. Men du har sett tomten, eller? Ja. Kommer du ihåg vart han var innan de gjorde om spelet? Nej. I det brinnande skjulet stod han då. Jaha.
liksom satt eld på skjulet och så de flyttade ut tomten uppe på dasset. Ja. Så är det med collectiblesarna nu också. Det är inte säkert att de är på samma, exakt samma ställe. Alltså de är väl på samma område, men de behöver inte vara på exakt samma fläck. Nej, precis. Nej, inte exakt samma position. Nej. Saknas två vapen. Alltså? Jag hittade i alla fall alla sju när jag var här. Solorunnet, så jag vet inte. Jag kan inte hjälpa dig så mycket heller, för vapnen är borta för mig. Aha. Det är du som måste plocka dem så att du får 100%. Och den sista jag plockade var ju snipern uppe i tornet, för den visste jag fanns i tornet. Så sprang jag och letade och så hittade jag 6 och 7 och så sprang jag ner i tornet. Mm. Jag har hittat någonting här vid kustbyn. Ja, så. Ja. Jag vill komma dit och snoka lite. Vad kan du hitta för roligt i kustlinjen? Strandad val kanske? Nej, en grotta. Tog du vägen då? Jag hamnar ju i vattnet. Jag hamnar ju i vattnet. Vad fick du restarta då? Ovanför. Jag hamnar i vattnet, jag. Blubb, blubb. Alltså? Japp. Mm. Man bara hoppa, men gubben hoppar inte, så ramlar man ner i vattnet eller. Ja, men det är inte så mycket här. Menar att den finns. Vadå för något? Ja, det, man kommer ingen vart med den. Nej. Nej.
finns en liten låda där vid dörren. Fan, lyckas du hoppa över här då? Jäms med bergväggen. Jäms med bergsväggen? Ja. Där försökte jag också hoppa, men då stöttade jag i taket och så ramlade jag ner i vattnet. Ja. Samma sak igen. Hoppade jag så stöttade jag i bergsväggen, så blup, ner i vattnet. Mhm. Vad du gjorde för bugghopp? Mm. Nej, det kan ju inte jag svara på heller. Nej. Hur mycket kan jag vill. Kan ju komma hit och visa. Mm. Man borde ju kunna ta sig bort det liket. Ja, precis. För du har ju ett lik där borta. Meningen är väl att du ska kunna låta liket i sig på. Ja. Kommer du bort till liket eller? Va? Kommer du bort till liket? Ja, kanske. Jag är väl liket nu. Ooh. Kasta inte yxan i sjön, Hans. Okej. Okay. Jag hittar en tvåa granatgevär här. Ooh. Du kanske ska komma hit du och till liket. Ja. Ja, jag kanske får göra det. Ja, det tycker jag. När vi lägger ner. Mm. Vart är det nu att springa? Jag letar vapen. Ja. Jag gör ju det.